vilket alltså innebär ett klart och tydligt avslag på regeringens förslag. Och det är framförallt två saker som är väldigt, väldigt fel med det som EU-kommissionen försöker tvinga på oss nu. Och som regeringen alltså har gått med på. Det första är att de ska överhuvudtaget inte ha några fler så kallade egna medel. Alltså medel som står då direkt under EUs förfogande, om man uttrycker sig så. Och det spelar ingen roll om det rör sig om mycket eller lite pengar. Och det spelar heller ingen roll vilken skattedomän de försöker inkräkta på. Därför att det svenska folket äger rätten att sig själv beskatta. Citat, svenska folkets urgamla rätt att sig beskatta utövas av riksens ständer alena vid allmän riksdag. Som det så fint formulerades i 1809 års regeringsform, paragraf 57. Och vi vet ju att talmannen tycker om gamla regeringsformer. Som ett exempel, en vi tar det. För det citatet. Men vi ska inte ta något enda steg, inte en millimeter mot en ytterligare integrerad finanspolitisk union. Men vad värre är, herr talman, det här är ju själva syftet med detta. Så syftet är alltså att dessa utökade egna medel ska då fungera som en garanti för att kunna finansiera denna monströsa coronafond. Detta återhämtningsinstrument som de kallar det för. Som regeringen alltså först var emot, men där man sen la sig platt. Därför att man orkar inte, man pallar inte att stå upp för de svenska skattebetalarna. Det är viktigare att ha kompisar i Bryssel. Så här ska man alltså låna upp helt bizarra summor, 750 miljarder euro, för att sen strössla ut, huvudsakligen i form av bidrag, till mindre ansvarstagande länder. I Spanien har man infört medborgarlön. Det är alltså lön för att göra absolut ingenting. Och jag har inga synpunkter på det. De får ha precis hur mycket medborgarlön de vill. Men de får väl baske mig betala för det själva. Det ska väl rimligen inte vi betala. Italien och Grekland är länder som inte haft en budget i balans på decennier. Men ska vi finansiera deras budgetunderskott? Det får de väl göra själva. Och i många östeuropeiska länder så går man i pension innan man fyllt 60. Medan Sverige har högst pensionsålder i hela EU, som regeringen då vill höja ännu mer. Ja, de får väl gå i pension precis när de vill. Jag har inga som helst synpunkter på det. Men vi ska väl inte behöva betala för det. Det får de väl göra själva. Så det här är en regelrätt förlustaffär för de svenska skattebetalarna. Storleksordningen 150 miljarder kronor ska vi ut med. Det motsvarar 15 000 kronor per svensk. 15 000 kronor per svensk. Samtidigt som vi på hemmaplan har enorma behov. Vi har ett underfinansierat rättsväsende. Vi har ett underfinansierat pensionssystem. Vi har enorma behov på hemmaplan. Herr talman, det här är ju sjukt. Det här är sjukt. Och det är häpnadsväckande att det finns en majoritet i den här kammaren för att rösta igenom detta. Regeringen, Moderaterna, Centerpartiet, Kristdemokraterna, Liberalerna. Alltså hur i hela friden har ni landat i denna slutsats? Jag begriper inte det. Här finns det ju nu en tydlig möjlighet idag i eftermiddagens votering. Anslut er till Sverigedemokraternas reservation. Då har vi en möjlighet att stoppa det här vansinnet. Gör det. Och gör ni inte det, då kan ni vara rätt säkra på att det kommer finnas i alla fall ett parti som kommer påminna era väljare om det. Och jag är långt ifrån säker på att de är lika begeistrade i det här som ni här inne verkar vara. Jag är långt ifrån säker på det. Det är val nästa år, nota bene. Herr talman, alla de här skulderna man nu tar upp, tvingar på oss för att strössla ut som bidrag till mindre ansvarstagande stater. De kommer då i bästa fall vara återbetalda 2058. Medelåldern i den här kammaren är 48 år. Så det betyder att en genomsnittlig ledamot här i kammaren kommer vara 85. Innan dessa skulder är återbetalda. 85 år.
Herr talman, medellivslängden i Sverige är 83 år. Så i genomsnitt kommer vi här inne ha kastat in handduken. I genomsnitt alltså. Vandrat för evigt över Bifrost. Det betyder alltså i klartext att vi här inne, vi tar beslut idag. Men konsekvenserna av de besluten, de lämnar vi över till nästa generation. Till våra barn. Och i min värld så är det här alltså inte bara ekonomiskt vansinne. Det är även moraliskt förkastligt. För man gör inte på det sättet. Det är synnerligen djupt moraliskt förkastligt. Och varje enskild ledamot från varje enskilt parti kommer att behöva bära det här med sig. Så det är moraliskt förkastligt och det är ekonomiskt vansinne. Och man kan ju också ställa sig frågan, vad skickar det här för signaler i termer av incitament till de icke-ansvarstagande medlemsländerna med kroniska budgetunderskott? Att så fort det blir kris, ja men då kommer de välskötta ekonomierna till undsättning i en gigantisk bailout-operation. Vad skapar det för incitamentsstruktur på längre sikt om man alltså blir belönad när man missköter sig och bestraffad när man sköter sig? Seriöst. Det här handlar om de svenska skattebetalarnas pengar. Och ja, man blir förmodligen lite impopulär om vi från svensk sida unisont sätter stopp för detta, eftersom det kräver konsensusbeslut i alla 27 medlemsstater. Så är det nog. Troligen. Men det finns ju någonting som heter integritet också. Och 6 av riksdagens partier uppvisar idag en flagrant avsaknad av just integritet. 6 av riksdagens partier står idag inte upp för de svenska skattebetalarna. Och som sagt, lita på att vi kommer påminna dem om det när det blir val nästa år. I synnerhet så är jag besviken på Moderaterna och Kristdemokraterna som inte väljer att avslå detta idag. Och vi har hört Moderaterna tidigare här idag. En väldigt kritisk ansats. Kritiskt tonfall. Det här är dåligt. Det är fel. Man borde gjort mycket annorlunda. Men när det kommer till krita, när vi ska trycka på knappar i voteringen i eftermiddag, ja, då släpper man igenom det här. Och då kan man ju ställa sig frågan, om man är så kritisk, varför röstar man då igenom det? Varför röstar man inte tillsammans med Sverigedemokraterna och röstar nej? Och man kan också ställa sig frågan, är ni säkra på att ni har era väljare med er i den här frågan? För jag är inte så säker på det. Som sagt, herr talman, bifall till reservation 1. Tack så mycket. Tack. På Oscar Sjöstedts anförande har Jan Eriksson, Moderaterna, begärt replik. Varsågod.